Okej. När jag har skrivit minst 3 meningar, då börjar jag att träna på alla orden. Och då gör jag som så att jag tittar först på hur ordet stavas, A-T-T. Och så skriver jag, men jag tittar samtidigt så att jag verkligen vet att jag stavar rätt. Så jag skriver varje ord 3 gånger. Att, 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 den, ett, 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 där. Och här blir det ju fin. Då verkligen tittar jag. Oh, men det stavas f-i-n. F-i-n. Och fin. När jag har gjort det och jag känner att men nu börjar jag få kläm på det där med hur man stavar. Då ber jag mamma, pappa eller brorsan eller grannen eller en kompis att säga ordet. Till exempel att. Och så provar jag och skriver det. A-T-T. Mm, det där verkar jag ju kunna. Då lägger jag den lappen i en hög, de som jag kan. De här orden kan jag. Och den kunde jag inte riktigt stava till, så den är jag fortfarande lite osäker på. Sätter jag den under osäker. Och så till slut så kommer ju alla mina lappar att vara på dem jag kan. För till slut så vet jag ju hur allting stavas. Lycka till!